och rädda henne. Jo, nej, men jag vill ju vara där nere också och möta Ulla. Ja, jag förstår det. Oj, sonkofonen, vänta, ska vi se. Hallå, ja? Vem är det som ringer? Det är Sara. Det är Sara, hej Sara. Var ringer du ifrån? Uppsala. Uppsala, nu ska vi se, det är Uppmanland, just det. Nej, men P.O. Vadå? Det är en som ringer från Uppsala. Jag kopplar in det här på systemet. Hör du dig? Hör du oss nu? Ja. Hej. Sara. Alltså, Uppsala ligger ju i Uppland bara så att det inte blir några missförstånd. Sa jag inte det? Det var ju precis det jag sa. Hör, Sara, vad har du för... Varför ringer du? Har du något att föreslå oss? Jag har en frågesport. Du har en frågesport till oss? Jaha. Som vi ska vara med på? Vad trevligt. Ja, vad kul. Så du ställer frågor och så kan vi tävla. Ja. Henrik, kom och sätt dig. Så här gör vi så. Alltså, om Sara ställer frågor så kan vi svara och så kan vi tävla. Ja. Och du, ja. Jag säger bara så här, Henrik, att om du vinner får du åka ner på planeten. Det var väl schysst, va? Mm. Menar du det, P.O.? Absolut, Henrik. Det är absolut. Alltså, det är ingen fara. P.O. Vi vinner ju allt, vet du, så det är ingen fara. Ja, nej, men... Vi får väl se. Mm? Vad är det för regler då? Hur ska vi göra? Jo, just det, vi måste ha lite regler. Så här säger vi att den som kommer på ropa sitt namn, alltså P.O. eller Henrik då, och sen får han säga sådär. Okay. Och sen så kan vi ta och markera med, vi tar varsin burk där när vi har vunnit, så kan vi liksom se hur poängställning, och vi tar och räknar till 15 frågor, får vi se vem som vinner. Okej, okay, bäst av 15 frågor. Okay. Då ska vi se, och kan du börja med första frågan? Hur många månader har jorden? P.O. En månad. Rätt. Ja, det var ganska lätt. Det var lite för lätt för mig. 1-0. Da-da-da! Nästa fråga. Hur många månader har Mars? 2. Nej, man ska säga sitt namn. Henrik, Mars har 2 månader. Ja. Får jag poäng? Nej, men jag sa ju 2. Nej, men vad ska du säga namnet? Vad är det för regler? Det var väl dumheter? Ja, ta nästa fråga nu. Ja. Vilken planet är ytterst? Ja. Pluto. Ja. Pluto. Ytterst i solsystemet. Jag tror det var ytterst överhuvudtaget. Nej, men var inte ledsen. Nu ska jag ta ett poäng för mig där. Så. 2-1. Dada. Nästa. Vilken är kärleksplaneten? Ja. Det är... Alltså, där har ju Ulla och jag varit, va? Så att Ypsagon, det måste vara kärleksplaneten nummer 1. Är det rätt? Nej. Nej, Henrik! Då säger jag kanske röda hjärtat planeten. Nej, det var en chansning. Vad är detta svaret då? Venus, det är ju kärleksgudinnan. Och jag ska döpa den till Ulla, tror jag. Ja, då blir det ingen poäng. 2-1, 2-1. Okej, femte frågan. Nästa fråga. Vilken planet är den minsta planeten? Pluto. Det är också Pluto. Jaha, man kan vara samma svar flera. Jaha, ja. Alltså, den är minst, den ligger ytterst. Så, där blir 3-1. Oj, nu ringer nästa. Okay. Hörru, Sara, tack snälla du för att du ringde. Ja. Ha det bra. Hej. Hej då. Ska vi se, ska vi koppla in nästa? Hallå, är det nästa som ringer nu? Mm. Ja, vem är det här då? Nej. Var ringer du från? Tyringe. Det låter lite som Skåne på dig, tycker jag. Ja. Tyringe i Skåne. Du har lite frågor också. Ja. Åh, vad bra. Det står 3-1 här. Första frågan. Shoot, baby, shoot. Alltså, börja betyder det. Hur många syskon har Meira? Pia! Hon har 2 stycken, en bror och en syster. Nej, alltså Henrik. Mm. Mitt svar är att Meira har 3 syskon som heter Hugo, Teresa och Misa. 3 syskon. 3 stycken? Men jag... Ja, men det är en tripp och trapp och trull. 3-2. Okej, nästa fråga. Vad är Gajas favoriträtt? Henrik! Jag tror att det är sån där chokladgröt. Nej. Pia! Splatt heter det. Splatt. Ja. Tyvärr, nu är det börjar verkligen se. Det här är 4-2. Bra, och nästa fråga. Vad heter Glenn i efternamn? Henrik! Ja. Han heter Johnson. Alltså inte Jonsson som en del säger, för att han kommer från USA, det säger man Johnson. Ja. Ja. Och det är då 4-3. Ja. Och nästa fråga då? När fyller 5 år? Det måste vara, ja, vad kan det vara? 50-50? Nej, jag kan inte. När är det? På Filiones midsommar.
På Filionis midsommar. Ja, de har en annan tidräkning där. Ja, det står 4-3, så det är ju betryggande i alla fall. Jaha, har du ytterligare fråga? Vad är femmans favoriträtt? Henrik, då chansar jag på splatt. Nej. Nej, P.O. Förlåt, P.O. Barpudding. Ja, ser det. Jag tror du ska vara samma en gång till. Det är ju ledsamt det här. Det är tråkigt för dig, Henrik. Men, oj! Tack, My! Nu säger vi hej till dig, för nu ringer någon annan här. Ha det bra. Hej då, tack. Hallå? Jag är Dennis. Hej, vem är det som ringer, sa du? Hannes. Var ringer du ifrån? Göteborg. Nu säger jag, det är alltså Västergötland. Jag råkade en gång säga att det var Bohuslän, men det är alltså Västergötland i Göteborg, det har jag tagit reda på. Och du har också lite frågor till oss? Ja. Ja, vad kul. Vänta, det står alltså 5-3. Det är betryggande, det är lugnt. Alltså, du kan riva av din första här. Vilken planet ligger närmast solen? Henrik! Det är Merkurius. Den ligger 58 miljoner kilometer från solen. Rätt. Ja, men det visste ju jag också. Det var från solen du sa, va? Mm. Ja, just det. Ja, vad står det då? Ja, jag ska det, få poäng också. 5-4. Okej, nästa då. Vid vilken planet ligger svarta hålet? Henrik! Ja, Henrik. Alltså, Alien visade oss förra sommaren att det ligger ett svart hål vid Jupiter. Och det har ännu inte upptäckts på jorden. Det står aldrig, alltså inte om det i några vetenskapliga böcker. Men vi vet att det finns ett vid Jupiter. I skolan, så det var ett... Du var rätt? Ja. Ja, då tar jag... Vad blir det då? Va? Då blir det 5... 5-5. Okay. Ja, då får vi väl höra nästa fråga då, får vi se. Förra sommaren sprängde ni en planet. Vad hette den? P.O. P.O. Domedagsplaneten. Rätt. Och den heter, jag kan säga ytterligare, den heter Krasny. Att för det gick krascha. Nej, det var inte det. Så, nu börjar det äntligen likna någonting. Då blir det alltså, står det 6-5. Kommer nästa, får vi höra. Det... Vilken är den största planeten i solsystemet? Ja, Henrik! Ja, Henrik. Det är alltså Jupiter. Rätt. Ja, och den med röda fläcken. Du vet. Är den större än Saturnus? Ja, den är större. Saturnus har ringar som kompensation. Vad? Ja, poäng. Så, nu är det lika. Och vi står inför den 15:e. Hur många frågor? Du har bara en kvar. Ja. Okej. Du. När ni träffar Kubrick och Rubrik hade de något utanför sitt tält. Vad? P.A. Ja, det är lika bra jag säger det. Tyvärr. Men säg då, vad är det? En flaggstång. Fel. Henrik. De hade torkade växter, som vissnade växter utanför. Ja, rätt. Vad vet du? Tack så mycket. Vi har en segrare, Henrik Göres. Det är obegripligt. Obegripligt. Ja, jag tycker också att det var konstigt att du skulle vinna stort, P.O. Ja, jag trodde ju det. Ja. Högmod går före fall, som det heter. Bah! Men du kan ta det lugnt, P.O. Du får åka till planeten i alla fall. Va? Ja, det var bara egoistiskt av mig att tänka på mig själv och att jag skulle åka. Det är klart att du måste träffa Ulla och rädda henne. Jag bestämde mig för det, så jag tänkte att det här kan vi göra bara på lek. Alltså, det här är ju världens bästa kompis. Är det inte det? Tycker du inte det? Hannes. Alltså, världens bästa kompis. Absolut. Hej då, Hannes. Tack ska du ha för idag. Då... Tack för alla frågorna. Hej, hej. Var är det? Var är det där? Jag såg Mira och Johan. Hur långt är det kvar? 30 sekunder. Hur såg de ut, Mira och Johan? Vitsminkade, och de andra varelserna också. Såg du Ulla? Nej, men hon kanske var gömd bakom någon pelare eller något. Hur många för forna? Alldeles för många för klistermetoden i alla fall. Det börjar bli dags i alla fall för Captain Doom och Femman att göra sin aktion. Hoppas att de håller tiden. Jag tycker inte om att vi står här. Vi kan bli upptäckta när som helst. Ljusskydd. Captain Doom,
5, 4, 3, 2, 1. Borde det inte ha smält nu? Jo, hoppas bara att inget gått snett. Galaxer, mina blaxer. Var har du varit? 5-5-5-5-5-5-5. På mugg? Nu? 5-5-5-5-5. Ja, ja. Peos kraftgryta var i, vad ska vi säga, det lättsmältaste laget. Men nu har vi bråttom. Har du lysgranaten? 5-5-5-5-5-5-5-5. Bra. Då tar jag hand om fifunerna. Pass på. 5-5-5-5. God kväll! Ja, så slutar avsnitt 42.